Okej, kära tittare, välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av 925 Motor. Som ni ser så befinner jag mig på start- och målrakan på Gelleråsen racebanan. Michelin har provajat mig med en 718 GTS som faktiskt är monterad med Cup 2 Connect-däck. Så det ska bli väldigt spännande, men det är inte därför jag är här. Jag är här för att få lära mig köra bil lite bättre. Och det är ingen mindre än Rickard Göransson som ska lära mig. Femfaldig STCC race-förare. Alltså vinnare, och sen har han vunnit flest race inom STCC. Han har satt rekord på Nürburgring, han har kört 24 timmars på Nürburgring. Han ska lära mig att köra bil idag på den här banan, så får ni se min reaktion också när jag faktiskt åker med honom. Snälla, tryck på prenumerera, tryck på like och följ oss på Instagram för lite mer behind the scenes. Men nu tar vi och sätter igång. Bilen vi ska använda oss av i dagens avsnitt är en Porsche Cayman. Men det roliga med det här är att den här bilen faktiskt har Bluetooth-sändare i däcken som gör att jag har full kontroll på mitt däcktryck. Det ska bli väldigt spännande att se hur pass optimalt det här är på en bana som kräver rätt mycket koll på däcktryck med tanke på temperaturen som går upp. Jag sitter med Rickard Göransson här. En legend inom STCC, men också andra, många andra racing-serier. Kan inte du berätta lite grann om vad du har deltagit i och berätta om dig själv? Oj, ja, jag har gjort så mycket genom livet, men kört framförallt STCC som jag har vunnit fem gånger, eller blivit mästare fem gånger. Nice. Du har väl vunnit flest antal race också? Absolut. Så då förstår ni vem jag sitter med. Innan vi sätter igång programmet, för det här programmet kommer handla lite grann om racing-teknik, däcktryck. Och jag får lära mig liksom lite knep ifrån en legend. Men innan vi sätter igång så vill jag att du trycker på prenumerera, följ oss på YouTube, följ oss också på Instagram, så ser ni lite behind the scenes av det som kommer komma i framtiden. Men jag tänkte att vi ska vi ta och sätta igång med första grejen då? Absolut. Så här är det, vi befinner oss på Karlskoga Gelleråsen och den här banan är ganska speciell. Vi sitter i en Porsche 718 GTS, eller yes. Hur många hästkrafter har vi i den här? 365. 365, vi har en PDK-låda och vi har väldigt välbalanserat chassi ihop med, är det ändeskivor? Nej, det är gyrodiskskivor med endless belägg. Ja, det är det. Mm. Fint. Vi har märkt att det var lite andra grejer på det här. Så att den här bilen är egentligen preppad för den här banan. Med rätt bromsar och även rätt däck. För det sitter Michelin Track Connect. Yes. Cup 2. Cup 2 Track Connect. Just det, det stämmer. Men ska vi då börja med steg nummer ett då? Och det är att du visar mig vilket spår jag bör hålla. Och om jag håller rätt. Så det första vi ska träna på, eller tänka på, det är att åka mycket närmare de här rödvita curbsen. Okej. Okay. För de är ens bästa kompis, tycker jag. Okej, okay, så okej. Okay. Ja. Så om jag kommer in här. Ner, så styr vi in där. Ja. Tangerar ända in till curbsen. Och så släpper ut bilen. Och när curbsen tar slut, där ska man tangera. Ja, okej. Okay. Vad är tangera? Det är att man ska träffa. Här också? Precis. Okej. Okay. Och så här har vi en lång dubbelhöger som man försöker göra till en lång kurva, men det tyckte du gjorde bra. Det var bra, ja. Och sen? Den här vänsterkurvan, samma där. Att våga åka lite närmare de här rödvita kurvsen. Okej. Okay. Inte åka så lång väg, du åker lite kortare väg helt enkelt. Just det. Och här ska jag... Ska vi se, när ska jag bromsa vid 150 skylten? Ja, strax efter. Nu här satt det på riktiga skivor, du. Den här är rätt intressant nu, eftersom jag ska köra som du berättade. Tight och fint. Och så... Nu sladdar den lite också, det är bra. Precis. Var det där bra, eller? Det var bra. Och så här håller jag tight. In på här. Ja. Touchar. Bromsar. Så ganska sen tangering här. Det blir alltså här någonstans. Yeah. Tight in på. Träffa wow, nästa. Yeah. Nu sitter det bra. Och så här. Snyggt! Det känns redan bättre. Så släpp ut hela vägen där. Så ja. Snyggt! Jag är nästan lite feg där. Ja, men det var... Jag har inte fått upp temperaturen riktigt. Eller? Nej, precis. Och sen när kurvset tar slut här. Där ska jag träffa. Så stanna kvar här. Så ja, där. Snyggt. Och så nice. Där satt det. Ja, det där
kändes riktigt bra kan jag säga. Kolla däcktryck, det första vi ska kolla. För appen bad oss titta på däcktrycket. Den har alltså ett optimalt däcktryck för oss. Vi ställt om däcktrycket till korrekt däcktryck eftersom temperaturerna går upp. Och när temperaturerna går upp så blir trycket ökar i däcket. Så det måste man justera allt eftersom. Och tack vare appen så kan den berätta hur mycket vi ska justera ner den. Så vi har justerat ner det till korrekt värde nu. Nu ska jag gå ut och sätta några varv. Och faktiskt känna på hur den här bilen känns med ett proffs. Så att, see you out there. Nu ska vi se om jag kan sätta den utan guidning den här gången. Kommer in här. Vilken skön känsla det är på de här bromsarna. Då ska vi se här. In här, kurven, träffa dem. Tight in på här. Ut. Bra. Det går bra. Träffar den där. Bromsar nu. Och här är vi. Sent ja. Över. Och jag väntar lite på gasen innan man ger. Ja, det är så pass. Ja. Det känns riktigt, riktigt bra nu. Rickard, det här borde jag ha lärt mig för några år sedan. Ja, du ser. Men det är aldrig för sent. Nej, det är inte det. Vi har ju kört den här banan rätt många gånger. Jag kan säga för dig som tycker om att köra bana, så kan jag bara starkt rekommendera. Den här banan är väldigt teknisk och rolig. Det är inte så mycket liksom raksträckor som gör att du måste trycka järnet. Utan det är snarare mycket mer teknik i den här banan. Det här är mycket kurvteknik. Mm. Och framförallt bromsteknik att lära sig då. Det är det va? Jag vet inte varför jag känner mig tryggare med honom när jag sitter där än om jag hade suttit själv. Nej, det här känns riktigt, riktigt bra. Rickard, supertack för den här guidningen, men nu skulle jag faktiskt vilja åka med dig. Självklart skulle du få göra det. Mm, då byter vi plats. Titta på det här. Åh, nu har vi bytt plats. Jag sitter nu i förarplatsen. Får vi se hur det är att åka med ett varv med ett riktigt proffs. Det här blir spännande. Är du med? Jag är med. Då kör vi. Det här är proffs. Det är väldigt fascinerande att se hur vilka, alltså när du svänger och när du bromsar. Helt. Oj, oj, oj. Vilket fokus. Oj. Åh, trevligt. Jag förstår att du har så många meriter. Har inte gjort på en dag att lära sig köpa? Nej, det är inte det. Fast det är helt sjukt. Ja, jag har ont i mungiporna. Helt. Det känns bra. Skojar inte. Alltså, han satte 1.12 på ett varv som han åkte ut ur depån på. Visst är det bra? Det är mer än bra. Jag gjorde inte riktigt rätt när man åkte lite för fort med för kalla däck. Alltså, vilka G-krafter! Oj, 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 oj! Måste du drifta lite med? Ja, det är klart man måste det. Fick igång min del av torken här bara för att... Vet att det är första gången jag åker med ett proffs. Jag har aldrig någonsin åkt med någon. Har du inte? Nej. Jag brukar inte åka med någon.
Men du är inte rädd i alla fall. Nej, nej, nej. Nej, inte rädd. Det här är bara en upplevelse. Det är bra. Det jag är så chockad över, det är när du bromsar. Hur pass sent det faktiskt är. När man tror att, alltså, i min värld så har jag bromsat för länge sedan. Jag bromsade vid 150-skylten liksom. Alltså det är helt... Nu förstår jag vad du menar med vart jag ska ligga någonstans. Ja, och så bromsar man mitt i kurvan där. Precis, så får man nog sätta sig. Precis. Åh, vad härligt. Alltså, och det här är det roligaste. Jag har inte betalt för att säga det här, men ni kan faktiskt åka hit och göra exakt det här. Eller hur? Jajamän. När ni vill. Det här är en upplevelsepresent. Alltså, det är stört hur fort man kan åka. Oh, ja. Är vi nöjda sådär? Vi är helt nöjda. Jag har sådana spänningar i nacken för att jag har skrattat. Du ska ha en applåd, du. Wow. Wow, säger jag bara. Det här var super, super tack. Kul att se dig glad. Ja. Mer än någonsin. Och sladdar fick vi göra också. Wow, det här var riktigt, riktigt roligt. Uff. Alltså, att vi gjorde 1.12 på bara så här struntvarv. Utvarvet. Eller utvarv. Hörrni kära tittare, supertack för att ni tittade på dagens avsnitt. Vi avslutar här och vi avslutar på topp. Följ honom, Rickard Goran heter han på Instagram. Och kom hit till Gelleråsen, köp på en trackday, anmäl er. Ni kan göra exakt det jag gjorde idag. Och ni kan även hyra den här bilen om ni känner för det. Supertack för allt, Rickard. Top. Det har varit nära. Gör så. Puss och kram på er. Ciao. Och hörrni förresten, innan vi gör det, tack till Michelin också. För att ni styrde upp det här. Det får vi inte glömma. Nej. Yes. Ciao.